Låt oss då titta på en bild här. Jag har en bild och jag kanske håller på och försöker justera upp den här. Jag kanske ljusar upp den, tittar på min exposure. Försöker hitta ett värde där jag är nöjd med den. Jag tittar, vill jag ha mer mörkt i den? Nej, kanske inte. Jag kanske vill leta upp den lite här. Men när du drar upp fill light i det här fallet och ljusar upp den, så kanske jag tycker att det blir för mycket. Jag vill kanske ha det här lite mer lokalt så att det inte påverkar andra delar. Så att jag låter den vara där kanske. Jag kanske också går ner och tittar på om jag ska jobba med clarity här någonting. Ja, jag kanske också tycker att det blir för mycket. Där är det från början. Jag kanske också vill justera det här manuellt. Eller så gör jag en grundjustering på hela bilden och försöker dra ner det sen istället. Så det kanske vi gör. Vi drar upp den där någonstans. Det är kanske ganska okej på hela bilden. Men sen vill jag plocka ner den någonstans. Okej, nu vill jag alltså göra lite olika lokala justeringar. Jag har fått in bilden så att jag kanske är nöjd med den. Jag går upp på penseln. Jag går upp och kanske börjar med att välja exposure. Jag tittar på hur mina inställningar är. Tittar på mina olika penslar. Har jag något bra val? Ja, det hade jag inte. Utan jag drar ner värdet här kanske. Nu har jag lite mer än vad jag kanske brukar. Och där och så där någonstans. Om jag tar i lite för att det ska synas lite mer. Så nu börjar jag kanske att ljusa upp vissa partier här som jag vill göra lite ljusare här kanske runt ögat etc. Är det så att det blir för mycket här ute, då håller jag ner alternativ. Och då ser ni att jag raderar bort det jag har gjort. Jag raderar bort lite i ögat, prova igen. Så där någonting. Pröva. Före, efter. Före, efter. Vad jag också vill göra, det är kanske att jag vill ändra mättnaden en aning. Ta penseln. Så tar vi och målar på de här partierna. Förstärker lite, får fram lite mer av det orange här. Jag har masken på så att jag inte förstärker något utanför. Så här någonting. Före, efter. Före, efter. Kanske lite överdrivet. Men för det hela tiden kan jag nu backa tillbaka och försöka hitta någon nivå där jag tycker detta är bra. Så det kanske är lite mindre än vad jag hade lagt på kanske. Sen skulle jag kunna välja klarhet eller clarity. Och i det här fallet, för att visa att det verkligen syns, så tar jag på flow. Och så kanske jag drar ner här uppe. Här vill jag inte att det ska vara så skarpt. I vissa delar kanske. Jag är inte säker på att det är bra. Men jag kan i alla fall göra det. Före, efter. Före, efter. Jag kanske vill ha lite positiv kontrastförhöjning. Kanske i de här partierna. Så jag målar på lite här då också. Så att jag får lite mer mellankontrast. Där någonstans. Där var vi. Dit kom vi. Där var vi. Dit kom vi. Så vi kan så jobba med lokala justeringar i Lightroom på råbilder. Det här var en liten introduktion. Det kommer mer.